Vad snygg den var, den blåa där. Kolla, det finns ju paket, va? Investeraren, jättefint. Jag kan ta här ifrån den. Men så skulle man vilja ha själv. Ja, eller hur? Ja, det var gott, va? Så viktigt. Hur nöjd som är. Mamma! Ja, det är bra. Du får stå. Det här blir ju dina kaosen. Kolla! Vad är det?